allihopa! Det var ett tag sedan vi gjorde en bakvideo nu, så att nu är det dags för en bakvideo. Och Chloe och jag öppnade precis ett paket med bakprodukter, så här, bakredskap som jag har beställt hem. Vi öppnade en stor låda och då låg alla de här grejerna i där. Ska vi visa dem lite snabbt? Det vi inte hade var en sån här flaska som man kan använda till tårtbakning bland annat. Kan man fylla den med choklad, vit choklad eller ganache och droppa över tårtor. Inte alls dyr. Det här är inte ett samarbete vill jag säga, utan det här är bara av intresse vi har beställt hem. Och olika såna här tyllar. Så vi kan ju börja. Vad visade du? En sån här. Vassa kanter. En ganska stor tyll. En som har lite platt form som man kan göra rosor med. Och en som är lite mindre storlek. Två likadana. Dessa tre. Tre olika. Rund och sen en som är inåtvänd och en som är öppen. Öppen till. Det är olika storlekar på de här. Och jag har bara beställt lite huller om buller. Även en jättestor sån här. Man kan göra ännu fler rosor. Jag gillar att göra rosor. Och jag gillar också rosor. Jag bakar ju en del tårtor. När de fyller år här hemma. Vi brukar baka tårtor när ni fyller år. Ja. Ja. Och tanken är att baka en tårta nu i helgen. Så. Vi hoppas att vi kommer upp en video på det. Så kan ni få se när jag gör tårta. Den här formen fick vi hem också. Med massa små muffins hål. Vi ska baka muffins idag nämligen. Och prova en av de här eller två kanske av de tillarna. Vi ska prova den. Och göra lite topping. Ja, sen har vi även en djup bakform som är 16 cm och en som är 18 som är vanlig. Minimuffins blir det. Så vi har 100 gram smör här i. Det ska vispas ihop med socker. Då behöver vi socker, ska vi se här. Jag vill ha socker. En och en fjärdedels deciliter. Vill du vispa eller vill du hälla? Hälla och vispa. Båda. En. Två, tre. Nej, så kan man inte göra. Så här ser det ut när vi har vispat ihop smör och socker. Det ska in med ett ägg. Får jag göra? Den här är också väldigt svår. Nu får jag blanda. Det ska vi också vispa. Det är som sagt, vår sladd är lite kort här så vi får flytta lite åt sidan. Kom. Det ska vispas fluffigt det här. Ganska fluffigt. Kan vispas ännu mer vitt och fluffigt, men vi orkar inte göra det nu. Bra. Tre, nu ska vi se, 2,5 plus en fjärdedel. En. Två. Tre. Två och 35. Så. Vi gör inte riktigt en hel sats nu för att det är så himla små muffins. Så vi kör ett lite mindre recept. Vi kör halva. Och sen ska vi ha bakpulver. Det blir en tesked bakpulver. Och en halv matsked. Vaniljsocker. Jag gillar. Så då ska man vända ner detta så vi rör runt nu. Tills hela smeten går ihop här. Och sen till sist så ska vi i med salt. Och mjölk också ska vi ha lite. Smaka nu då. Ska ni få se smeten här. Så här ser smeten ut. Den är väldigt god. Ska vi smaka? Smaka du då. Mm, den som heter den är väldigt god. Mm. Väldigt god. Mm. Men nu, sleva upp in i ugnen, ses vi igen. Där hörni, våra muffins har varit i ugnen i 10 minuter. Då blir de så här små, fina, söta, de är mini, verkligen mini muffins. Vi har även vispat ihop smör och florsocker, lite vaniljsocker samt mjölk. Så det blir så här fluffigt.
Och nu ska vi spritsa dem. Så ska vi se Chloe här hur man spritsar och er. Vi ska ju testa lite olika spritsar här, så vi ska nog välja ut vilka vi vill ha. Jag vill göra först. Jag vill testa den här, har jag redan bestämt. Jag vill testa den. Vill du testa den där över? Varsågod och håll i den. Men vilka färger är det vi ska använda, Chloe? Vi ska ha gul först. Gul i en skål. Och? Lila i skål. Lila i en annan. Jag skulle ha gul i min skål. Jag skulle ha lila i min skål. Vi kan ju turas om. Gör vi så här. Spritspåse. Till den. Stoppa ner den här. Ska vi se, vi klipper upp ett hål. Okej, så ska man trycka fram den här. Den var ju för liten hålet. Mamma, först min. Ja, men vi kan ta en i färg. Så, kolla. Så sitter den fast. Och så trär vi den så här över. Det blir enkelt att bara kleta i det här. Några muffins här till dig. Underlägget. Ett till då. Då drar vi ner frostingen. Kolla, nu kommer det där. Ser du det? Så, hur ska vi göra nu då? Hur vill du trycka? Yes. Nej, ja, men lilla gumman, du kan inte trycka så. Hur vill du göra det här? Va? Blomma. Så. Tack. Första cupcaken. Minimuffisen. En blomma. Blomma. Och blomma på den. En blomma till. Det blir väldigt fina rosor här. Sen kan man även göra så här. Att man bara trycker upp, trycker. Så, blir det som en topp. Då är det du som ska strössla här då ju. Då kan du ta strössel från skålen. Vi har massa strössel här i. Och här. Thank you.
Men Chloe, tycker du att det var kul att göra lite muffins? Ja. Och spritsa dem? Ja. Jag tycker du är superduktig på att dekorera. Och hjälpa till att baka. Ja. Ska vi säga hej då till någon som tittar? Hej då allihopa. Hej då. Hoppas ni tyckte videon var bra och att ni har vad säger man, uppskattat redskapen vi har visat och hur vi har spritsat och så vidare. Hoppas ni kommer tillbaka. Titta på andra videos så ses vi i så fall en annan gång. Ha det jättebra. Hej då.